Min förhoppning är att vi om ett par år ska kunna slå oss ner tillsammans med ett gäng nygräddade bullar och bara, hörni, kommer ni ihåg 2022, året då man fick ta ett halvt kilo åksjuketabletter för att liksom våga logga in på Avanza och kolla läget. Jag gjorde en förbannat skön grej förra veckan också och lyckades med en riktig Wingardium Leviosa-variant. Jag tänkte att jag skulle lägga ett gäng köpordrar på några tillgångar som jag kommer att prata om lite längre fram i dagens avsnitt precis innan den amerikanska börsen skulle öppna. Och det är eftersom de släppte inflation prognoserna som var sämre än förväntat och jag med det tänkte jag, fan, det är klart börsen kommer öppna på rött då och ge mig ett liksom rätt så generöst pris. Och mycket riktigt, det gjorde den. Problemet var bara att jag måste lagt köporderna precis innan öppning eller missat att kolla till orderpriset. Så en riktigt drömmig minus 6% direkt. Bara ett månadsköp så skitsamma egentligen, men ingenting som får mig att inte sitta och hyperventilera i 2 timmar av ren irritation. Vi kommer tillbaka till mina köp sen, men först det senaste och viktigaste på marknaden. Anställningsstopp på Twitter. Carvana sparkar 2500 anställda. Peloton 2800 anställda. Företag som Netflix och Robinhood är också på bantningsspåret. Och man vet att när Elon Musk, som varit så fruktansvärt stolt över och skapat 100 000 olika jobb, med all rätt, och blivit hyllad för sin insats i den globala arbetsmarknaden, helt plötsligt varnar för att behöva göra sig av med, tror det var 10% av sin personalstyrka, motsvarande 10 000 mänskliga varelser, så är vi tyvärr rätt så långt bort ifrån 2020 och 2021 års guld och bruna bullar. Allt nytt kapital som trycktes ut i samhället och de låga räntorna som fick våra börskonton och kortsiktigt blomstra. Jävlar vilken kick. Nice. Tyvärr är dessa expansiva tider för stunden över och utbytta mot en tajtare penningpolitik, vilket för många konverteras till mindre fruktsamma levnadsvanor. Juni månad har nu pågått ett par veckor, vilket innebär starten på den planerade tilltajtningen av den amerikanska centralbankens balansräkning, kan man säga. Kvantitativ åtstramning på svenska. Quantitative tightening på engelska. Det här betyder egentligen att man drar tillbaka pengarna som man liksom sprutat ut i samhället under tiden med kvantitativa lättnader, alltså andra änden i penningpolitiken. Hur och varför? Vi kör en snabbspolad variant och börjar med att reda ut hur ekonomin i samhället roddades under pandemistarten. Då man alltså gick in och påbörjade en period av motsatsen till kvantitativ åtstramning, kvantitativ lättnad. När det gick åt helvete som det gjorde år 2008 och 2020 så sänkte amerikanska centralbanken och andra centralbanker världen över kort därefter räntorna i ett liksom första steg för att få in mer pengar och krediter i samhället. Lägre räntor och billigare pengar gör ju att privatpersoner och företag får det sjukt mycket enklare att både spendera, låna pengar och utveckla verksamheter, vilket på ett ganska naturligt sätt driver samhället framåt. Ett annat ord för det här som kan vara värt att lägga på minnet är skuldmonetisering. Centralbanker köper alltså svinbilliga obligationer eller andra typer av säkerheter från våra klassiska banker och skickar på så sätt ut nya pengar i samhället, som då i sin tur gör att bankerna kan sänka räntorna. Så när man säger att man trycker pengar så menar man oftast en typ av transaktion som genomförs mellan ett lands centralbank och våra klassiska bankhus online. Men den här pengartryckarprocessen kan man ju såklart inte gå lös med i all evighet, för ju mer lättillgängligt kapital det finns, desto högre blir ju priserna, och det vore synd om till exempel priset på kaffe skulle gå upp 60%, bensinpriset typ 30% och energipriset på vissa håll betydligt mycket mer än så. Låter rätt så bekant vid närmare eftertanke. Kan det vara så att vi möjligtvis fått en dos inflation i grytan, gott folk? När man märker att det spårar ur inflationsmässigt, som det gjort nu världen över, till och med i Japan, där man haft negativ inflation i typ 40 år, så vänder man på steken och applicerar kvantitativa åtstramningar. Det här innebär att istället för att köpa obligationer och fylla på med cash hos bankerna, så tar man tillbaka pengar genom att sluta köpa obligationer, alternativt vänder på steken och säljer av såna här typer av tillgångar istället. Och det här för att helt enkelt minska eller stänga ner inflödet av cash i samhället. Centralbanken lättar alltså sin balansräkning, som man brukar säga om man har kostym och slips, men man kan ju såklart inte bara gå ut på gatan och försöka samla upp alla sedlar man producerat, utan man behöver incitament för att locka till sig kapitalet, och det är genom att helt enkelt höja räntan. En högre ränta innebär ju både att det blir dyrare att låna pengar och att man får bort pengar från aktiemarknaden och mer riskabla tillgångar genom att helt enkelt erbjuda avkastning. På så sätt så minskar ju efterfrågan på aktiemarknaden också, vilket slutar att driva upp priserna på samma sätt. Jag vet inte, har ni märkt av någonting av det?
Som vanligt så tar många ekonomier rygg på USA, vilket verkar stämma rätt så bra den här gången också. USA höjer räntan, ECB följer efter och sen Riksbanken med en liten svensk lagom rabatt på det hela. Och här kommer vi tillbaka till uttrycket soft landing som jag nämnt i tidigare avsnitt. För en sån här quantitative tightening process vill man ju helst inte ska ske för snabbt, och risken att saker som arbetslöshet, recession och börsras ökar. Låter det här också bekant, man tror? Det blir sjukt viktigt att hålla koll på hur inflationen rör sig nu för att få ett kvitto på om vi liksom rör oss i rätt riktning eller inte. Nu var man nära på att pricka rätt för majsiffror i USA, men det spelar liksom ingen roll för börsen som spårade ur i vanlig ordning. Känslan är att hastigheten på ränteökningarna har överraskat lite på uppsidan, att framtida justeringar kanske blir lite mildare än vad man har tänkt. Man brukar prata om någonting som heter inverterad yieldkurva också, vilket är ett mått på hur marknaden ser på framtiden på kort sikt. Och indirekt på lång sikt. Om vi tittar på en tillgång som en statsobligation, en typ av lågavkastande investering man kan göra som privatperson när man helt enkelt lånar pengar till staten. Det finns alla möjliga typer av löptider på sådana här obligationer som alltså visar hur länge man behöver låna ut sina pengar för att få motsvarande ränta, eller avkastning med andra ord. En vanlig jämförelse är tvååriga statsobligationer jämfört med tioåriga statsobligationer. Om räntan, alltså avkastningen på en tvåårig statsobligation, skulle vara högre än den tioåriga, så kan det tolkas som att marknaden tror att det kommer bli en skakigare period på kort sikt. Och tvärtom, som det brukar vara när det inte är kaos på marknaden, om de tvååriga statspapperna går lägre än tioåriga statspapper, så menar man att marknaden tror att framtiden om 10 år är svårare att förutspå än nästkommande 2 år, vilket såklart är, ja men i alla fall under normala förutsättningar, mer rimligt, eftersom ingen kan ha någon aning om var vi, ja fan, om vi ens finns kvar på den här planeten om 10 år. En inverterad yieldkurva kan vara en sur signal för marknaden på kort sikt, även om den bara inverterar under ett typ par timmar. Jag läste på CNBC att om 2- och 10-åriga yieldkurvan inverterar, så är det någonstans runt 98% eller högre sannolikhet för recession under nästkommande 2-årsperiod. Och än så länge så ser det ut att stämma rätt bra. Till min portfölj nu då, som fortfarande brinner så det står härliga till. Jag har faktiskt gjort en mindre omställning i mina fonder. Handelsbanken Hållbar H1 har varit en trogen krigare i min fondportfölj under flera år, men nu har jag beslutat mig för att sälja det innehavet, plocka hem vinsten och istället vikta om mot de tillgångarna som gått sämre. Inte så svårt att hitta sådana i det här klimatet. Varför, you may ask? Jo, fondavgiften som nu ligger på 1,61% tillsammans med en 20% allokering mot Kina och det faktum att jag faktiskt fått ut en bra hedge nu under krascherna gör att jag på något sätt känner mig okej med att tacka för mig. Nu i börskaoset har man ju dock verkligen fått ett kvitto på att en dyrare fond som Handelsbanken H1 visat sitt värde eftersom den stått sig stark som fan under kraschen. Så tack för det! Varsågod för avgiften, Handelsbanken H1, you've earned it. Pengarna kommer sättas in i plus fastigheter i Sverige, Realty Income Corporation Unity i Metaverse-portföljen, om ni kommer ihåg den, och SBB. Kan bli fler tillgångar också, har jag uppdaterat er givetvis på Patreon. Och är det så att ni vill lära er hitta bra bolag själva och investera som kungar ut i dessa mörka tider, så gå in på felixnordqvist.com, ladda ner min gratis demovideo till min aktiekurs där. Nästa avsnitt ska vi snacka lite mer om energipriser och annat smått och gott också, så smäll ner tummen och prenumerera så ni inte missar livsavgörande videos framöver. Det var allt för den här gången, hörni. Ha det bäst, så ses vi igen nästa vecka.